tidtagare. Och då är det alltså minsta tid som vinner. Hur känns det nu, Sebastian? Det känns ganska bra. Hur mycket kan du om avståkning? Kan du några hopp? Ja, jag kan några stycken. Torup och lots och salto. Det är ju 50% av loppen. Och då ser det till på Viktor om bandykunskaperna då. Hur många är man som spelar på ett bandylag? Det är bra ändå. Det kan ta någonting sen. Exakt! Ja, Alexander, rätt många bra svar där. Vem vann elitserien i hockey förra året? Ställ det då. HV71. Okej, Nicky. Vem tror du vinner det här? Det blir jag. Ja, Nicky försöker säga det blir konståkningen. Är du redo, Nico? Nicky? Klara? Man börjar baklänges. Klara, färdiga, kör! Tror du liksom någon kan slå det? Alltså, det är ju bra. Det kan jag säga. Ja, är det någon nu av er som har en fråga liksom hur banan är? Det är lite sådär genant att köra fel för det är ändå lite folk här inne, eller hur? Ja. Men vi tänkte så här, Sebastian, att du ska vara först ut. Det känns okej? Tack. Schysst, riktigt schysst. Så att vi sätter bandy på prov. Vi börjar baklänges. Klara, färdiga, kör! Det är bra översteg. Han tar kurvorna. Oj. Kom igen, Sebastian. Vi får han lutar väldigt bra. Han lutar bara lite snart på det hållet. Och där är han i mål. Ja, 27 stod där faktiskt. Jag är hemskt ledsen att ta bort det för det ska inte vara så pinsamt. Men 27 är ändå bra. Det är bara en sekund sämre än en rätt ung kille. Men hur är det när man kör baklänges i banden? Är det bra för laget eller dåligt? När jag spelar så är man ofta spelar i banan tror jag man hamnar baklänges. Men de anfaller då är man lite off. Om man spelar framåt så ska man helst inte hacka. Men en applåd för Sebastian, 27 sekunder. Ja, Viktor. Vad säger du? Det känns svårt. Ja. Ska vi skita i det? Men ändå, vi har kommit hit och ja, vi kör. Vi har Viktor på plats. Och det är klara, färdiga, kör! Det är bra körningar, han lutar bra, han har koll på banan. Det är bra, det är översteg. Här spinnar han lite. Så bra, kom igen Viktor, kom igen! Det är bra tid på! Det är bra Viktor! Där har vi Viktor i mål. En applåd på Viktor, 28 sekunder. Mycket bra tid. Hur känns det då, Viktor? Är det bättre eller sämre än vad du trodde? Besviken?